Solen är tillbaka på Hisingen. Lite tröst naturligtvis i allt. Det var en tuff match upp i Östersund, Peter. Ja, det var det. Vi mötte ett bra lag och ja, kom hem med 3-0 poäng, så det var tungt. Men än en gång så gjorde du en väldigt fin match. Pratade med GP-redaktionen och sa att det aldrig tidigare har hänt att samma spelare från Göteborgslagen har fått högsta betyg 4 matcher i rad. Nöjd med din egen insats? Sett över 4 matcher så är jag nöjd, men inte med Östersundsmatchen. Tycker jag kunde tagit lite mer ansvar och ja, så målet tycker jag är bra dagar kan ni på också. Så ja, vi har lite att jobba på. Börjar med en seger, sen 3 raka förluster. Nu är det snart dags för match igen. Hur jobbar ni mentalt med att liksom motivera er för att kliva in och ta den där 3 poängen på söndag? Revanschlustan är ju den som driver mig i alla fall och även laget. Och, vi har gjort 3, de 3 första har vi ändå gjort okej insatser i och vi tar med oss det. Och nu, vi kan inte påverka det som har varit, utan det är lite klyschigt, men vi får bara fortsätta att fokusera mot söndag och Sundsvall. Och Sundsvall har ju haft en ganska imponerande start. De slog Malmö på bortaplan och nu senast vann de hemma mot Örebro med 3-1. Vad vet du om Sundsvall 2016? 2016 vet jag inte så mycket, men de har ju kvar både tränare och många av spelare från förra året, så jag tror inte det är så mycket ändrat där, utan de har fått igång ett bra, ja, in ett bra flow, så det blir återigen en tuff match. Och Padibba stängde 2 senast. Det kommer han inte göra på dig? Nej, nu ska vi stänga till ordentligt här på söndag.